Tjena, Sajs här igen. Och jag tänkte spela ett nytt skräckspel som, eller jag vet inte om det är nytt, men många som har spelat det och jag tänkte testa på det själv. Man kan spela multiplayer på det, men jag ska köra själv helt enkelt. Så fan, jag är så jävla rädd nu alltså. Så vill jag tacka er alla som gav mig support på mobbingvideon jag gjorde. Tack så mycket. Den är uppe på 2000 viewers, men jag vet inte hur den kom upp så fort, men jag tycker det är skoj. Nu kör vi fan. Se om vi blir rädda. Eller typ liknar Slender lite grann. Flygplan. Oj. Jag kan gå på flygplan. Vad fan var det där? Oh, shit. Då har vi någonting. En av... Shit! Oh man. Åh, för fan. Det är ju värre än Slender för fan. Vi gör sådana här spel för. Åh, fan. Ja, förresten, det heter spelet Survivors. Glömde säga det. Jag tror jag glömde säga det, jag vet inte. Ljusen är borta. Så jag betyder det. Ja, man behöver inte använda musen för att spela. Märkte nu, om man gör så här då kommer man bara runt. Om du fattar. Oh fuck! Han är där! Spring! Han är där borta. Han är borta! Borta, han är borta. Oh, shit. Där är han. Där är han. Där är han. Det är ingen page här ju. Jag tycker jag är från. Shit. Jag ser inte rätt. Man kan säga att jag typ vaknade för en halvtimme sen, så jag vill vakna till lite. Så tänkte jag köra lite skräckspel så man blir lite rädd. Vad är det här? Kommer man inte gå in i det här huset då? Borde man kunna. Jag är rädd nu alltså. Mamma. Då har vi. Fan, vad är det där?
han syns inte till lika mycket som Slenderman. Men han skriker som en jävla idiot när man ser den. Det är ut! Han var där, såg det. Åh, fan. Åh, shit, han bara spånar framför mig. Ser ut som. Fan, måste på faktiskt igen. Fan vad jag halvsvettas nu alltså. Fan vad rätt läskigt det är. Det var han. Man ser när man är där, för det är så rött. Fan, jävla kärring. Unfod. Kom igen. Kom igen, spring, jag vill springa. Åh, fy fan. Men vad fan? Den här igen. Helvete. Det är de som har gjort Slenderspel som har gjort det här. Det måste det vara. För att det är typ samma träd, stil och gräs och... Det är samma för... Jävlar det blev. Det är samma företag i alla fall, det vet jag. Tre av elva. Så är det att jag har ingen aning om vad som händer. När man får många pages, när vi kommer fram mer och sådär. Helt. Ja, det här är helt klart läskigare än Slender i alla fall, måste jag säga. Fy fan, bara hoppa fram på en. Shit. Åh, fy fan. Nu här är något runt. Jag går inte dit igen. Hello? Jävlen, vart är du? Jag ska få något namn till honom. Nej, jävlen. Kör jävlen. Vad fan är det fram med face på mig igen? Sådär. Fy fan alltså. Jag är så rädd. Jag är så jävla rädd. Det finns inga... Jag vet inte alla pages här heller. Det är så svårt att veta. Page. Alltså jag litar inte på de här jävla träden. Så hoppar han fram typ här till exempel. Jävlar! Oh, vad är det här då? Jag har satt hela typ. Spring. Alltså, varje page då bara... Oh, shit! Oh. Fan.
fan! Slut nu! You mad bro? You mad bro? Fuck you! Vart ska jag? Hit ska jag. Oh shit. Måns hoppar mer fram på det här spelet, nu i alla fall, jämfört med Slender. Nu när de har fått mer pages. Alltså hon hoppar fram i face, det gör inte Slender, man. Det går om hon kollar bak och sådär. Det var han! Jag såg han! Fuck you! Fuck you! Jag såg dig. Din jävla bitch. Så det är nästan exakt likadant som annars. Alltså, kan de sluta ha massa träd överallt? Fan, jag gillar det här stället. Åh, nu kommer jag någonting till då. Shit. Är det en page? Sluta! Du med då? Pansarvagnsjävel, kan du få hoppa in i den bara? Den kommer Page, då kommer han, det då. Oh, fuck me. Det blir ganska långt avsnitt idag. Fan alltså. Oh shit. Får en jävla hjärtattack för att spela. Någon anfall igen. Varför har jag bett mig på att springa? Nu går jag runt igen och går hitåt. Jag går lite så får vi gilla så kan jag springa sen. Nu springer vi. Jag gillar inte när jag är så här. Nej. Fan. Jag inte gillar det här stället. Åh, jag måste ut igen i vägen. Åh, för fan. Åh, det ser ut som han stod där, till höger. Åh, springer hit. Här har jag varit. Jag försöker ta mig till det där stället där då. Det verkar ju lovande att gå dit i alla fall. Det verkar att man ska dit bort i alla fall och hämta en page typ. Eller så är det slut att spela, man ska dit och bara tja. Är det sur? Ja, visst. Det är kanske hans hem, hans hus här. Nobody knows. Whoop. Okej, okay. Det här kanske slutar banan eller sånt där. Man kanske kan gå in i det här huset, fan vet jag.
Det är ett, jag vet inte, som ett berg för fan. Jag tror att jag har stort jävla höghus. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Det är en sån här gränd. Oh shit. En lapp. 6 och 11. Åh fuck, det lyser. Vad händer? Vad händer? Är det någon som gör någon server eller? Det går inte att göra någon min server. Jag har ingen öppna port. Vad händer? Åh, där var han. Det skulle lätt ta liv av mig om jag skulle vara i den skogen. Spring! Oh shit. Oh fuck me. Oh fuck me. Oh shit! Han är sur! Fan, stigen. Helvetes jävla demon. Eller djävul eller fan vad det är. Alltså han skrämmer ihjäl mig. Jag vill inte spela spelarna mer. Åh, shit. Jävlar! Oh, shit! Åh, han kom precis bredvid mig vid vänster. Alltså han är ju helt crazy, den jävla demon, jävel, fanskapet. Sju av elva. Sju av elva! Fan vad vi har kommit långt nu alltså. Jävla grymt på spelet. Bara att man blir lite rädd, men det är en liten man. Så man såg ut i alla fall. Shit. Så ja. My bro. Oh, där var han. Spring då. Jag kan springa. Spring. Spring like motherfucker. Ser ut som ett N där borta. Man ser det på mitten här. Ser ut som ett N typ. Dead N alltså. Fortsätt springa, du kommer ingenvart. Åh nej, ser inte av där. Åh! Åh! Jag tänkte inte kolla på den här. Fy fan är det? You are all dead. Åh, för fan. Jag hoppas ni gillade videon och om ni gör det, tryck på tumme upp. Och om ni vill köra spelet med mig eller ja, någon annan så kan vi jättegärna göra det. Så likea videon och jag hoppas ni haft det roligt att kolla på mig när jag blir rädd. Det var det en av de värsta spelen jag spelat tror jag. Världens länder tycker jag. Så bra gjort ni som har spelat. Tumme upp. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Ha det så jävla bra allihopa. Hejdå.